Hej och välkomna till min lilla studio. Kolla vad jag har fixat. Sämst och bäst skylt. Det saknades i förra videon och det störde mig lite grann i klippningen. Så nu finns det här så att man tydligt ser vart jag placerar allt jag rankar. Och idag ska det rankas Burger King. Kedjan som ingen bryr sig om. Igång vill jag bara prata om att jag har sett många kommentera vad som händer med maten efter att den här videon är färdiginspelad. Och jag vill bara säga att jag slänger inte maten, utan jag sparar det som lunchlådor. Jag bjuder Tone på lunch och allt möjligt vad hon vill ha om hon vill ta det. Jag tar ju med det hem till mig och Elvira så att vi äter det idag till middag. Och jag försöker helt enkelt bara göra så att så lite som möjligt slängs. För att jag tycker det är så viktigt att inte slösa på mat helt enkelt. Och med det sagt så tycker jag att vi kör igång och äter lite mat. Eller en hel del. Så hur kommer denna rankning att gå till? Jo, jag ska beställa hem allt från Burger Kings meny. Och så har jag delat in all mat i 6 olika kategorier. Och så ska jag helt enkelt ranka en kategori åt gången. Och vinnaren i varje kategori går sen vidare till finalrundan. Där jag gör den ultimata rankingen för att kora det bästa på menyn. I dagens video har jag valt att utesluta desserterna och även alla dubbel- och trippelburgare. Då jag åt dem i McDonalds-videon och vet att jag bara inte gillar dem. Så det känns bara onödigt. Nu tycker jag att vi kör igång och rankar allt på Burger Kings meny. Jag tycker att vi kör igång det här kalaset. Första kategorin är sides. Det verkar som att Burger King har glömt att skicka pommes i min beställning. Så jag kommer få beställa pommes i ett senare skede i den här videon. Men jag tänker att vi börjar med sötpotatispommes. Jag visste inte att Burger King hade det här. Men det var en trevlig surprise. Nu hugger vi in. Mm, gott. De var bra saltade. Ibland om man inte är sugen på lika mycket bara salt och potatis, så är det här ett gott alternativ. Jag tycker att de hamnar här. Näst ut, lökringar. Det är fint att Burger King har så här samma förpackning, men det blir lite förvirrande när jag ska ranka bara sides. Burger Kings lökringar är jättegoda tycker jag. De är inte krispiga alls, alltså det är inte en löksträng, utan det känns typ som att det är lökmos. Det låter inte jättegott, men det är gott. Jag tycker de är godare än sötpotatispommesarna. Näst ut, chili cheese. Jag har någonting att säga om de här, men jag måste testa för att verkligen vara på säkra sidan först. Wow. Det jag har att säga är att chili cheesen på Burger King är de bästa chili cheesen på alla snabbmatskedjor. Ni får fightas med mig för det, men jag tycker det. Jag tycker de är krispigast och godast innehåll. Jag tycker de hamnar här, faktiskt. Näst ut, chicken nuggets! Och för sakens skull så testar jag alltså chicken nuggets utan någon sås. Oj! Mm, de här var så goda! De är så här tunna och det tycker jag bidrar, alltså det är positivt verkligen. Det är lite konstigt att jag blir chockad också, för jag har gjort en video när jag och Dylan och Tim försökte äta 100 nuggets. Och det var ju Burger King nuggets. Och chockande nog efter den videon, alltså jag tycker inte de är äckliga. Alltså jag åt typ, jag tryckte typ 40 nuggets. Och ändå så gillar jag dem fortfarande. Det chockerar mig varje gång jag tänker på det. Jag tycker att nuggetsen hamnar högst upp. Näst ut, Burger Kings hot wings. Och det här ska bli väldigt spännande, för de här, när jag rankade McDonalds meny, var ju liksom topp, topp, topp. Så nu ska vi se hur Burger King jämför sig. Mm. Nej. Inte lika bra. Ja, hörni, jag tycker att de här var goda. Gud, det brinner fortfarande i munnen. Jag tycker typ att de hamnar här. Sist ut i den här kategorin har vi de kära minimorötterna. Det ska bli spännande att se om de skiljer sig från Donkens. Tror jag det? Nej. Gud, de är typ lite håriga. De här morötterna var så goda.
Men alltså det är ju samtidigt morötter på en snabbmatskedja. De kanske hamnar här typ. Men samtidigt, det är bara morötter. Nej, de hamnar här. Och det här är helt enkelt rankningen i sides-kategorin. Jag är så ledsen för att de glömde pommes. Alltså förlåt, men vem gör så? Men ja, så får det helt enkelt vara. Och det betyder att sist kom morötterna och först kom chicken nuggets som rör sig vidare till final. Och vi rör oss vidare till nästa kategori. För vego-kategorin. Och det här ser jag så mycket fram emot. Och det här är verkligen en klar förbättring från McDonalds-videon. Ja, vi kör igång! Först ut, plant-based Whopper. Och det här är ju deras signaturburgare. Men den här är med vegoköttet helt enkelt. Jag är så taggad på att testa den här, för att jag har ju sett så mycket på reklam om deras vegokött som ska vara så här. Man kan inte känna skillnaden, så det ska bli spännande att se om det är sant eller om det bara är marknadsföring. Mm, det ser verkligen ut som kött. Vad läskigt. Det som är gott är att det smakar verkligen grillat typ. Men kolla, hamburgaren är lite tråkig. Jag skulle sätta den här. God, men så här, verkligen inget speciellt. Näst ut har vi Halloumi King Junior. En ganska stor burgare för att vara en juniorburgare. Ja, verkligen. Det här tycker jag är en rimlig storlek på en hamburgare. Hur är det här en junior? Alltså, kolla hur stor en vanlig hamburgare är. Ja, jag är helt chockad. Märks att jag inte äter så mycket på Burger King. Då säger jag bon appetit. Mm, så god hamburgare. Jag tycker den har allt som behövs i en god hamburgare. Och den är väldigt billig. Jag tror den kostar 39 kronor. Den här tycker jag hamnar typ här. Riktigt, riktigt god. Näst ut har vi deras Roasted Onion Halloumi. Saftig burgare med roasted onionsås, halloumi, rostad lök, saltgurka, frisé och roccolasallad. Och ost i ett briochebröd. Men gud, ursäkta. Ursäkta. Varför har ingen berättat för mig att Burger Kings hamburgare är gigantiska? Jag gillar den typ inte. Nej, alltså hörni, jag vet inte om det är att mina smaklökar är lite... Den här tycker inte jag var så himla god. Och jag vet inte om det är för att jag har lite coronasmaklökar. Lök smakar inte jättegott för mig. Men samtidigt andra saker med lök smakar gott, typ lökringarna. Så nej, den här kanske bara inte var för mig. Jag känner så här. Så, näst ut har vi samma hamburgare, fast istället för halloumi så är det den här vegetariska paddin. Det ska bli spännande att se om det här kanske gör det godare. Vem vet? Nej. Gud vad jag blir besviken. Jag har aldrig varit med om att på en snabbmatsrestaurang inte tycka om någonting. Det känns som att allt håller den här jämna nivån av det är inte bra mat, men det är god mat. Men de här tyckte jag inte var goda. Jag tyckte faktiskt den här var snäppet sämre. Jag blev helt fascinerad. Näst ut har vi World Gourmet London Tryffel. Jag kanske ska läsa vad som ligger i den här burgaren. Smarrig burgare med allt det goda. Krämig tryffelsås, picklad rödlök, ost, frisé, roccolamix och bistrobröd. Spännande. Och nu är det ju så att jag inte är ett jättefan av tryffel. Så att jag är lite nervös faktiskt över att jag kommer ogilla det här. Men jag hoppas att den här förvånar mig. Då testar vi tryffelburgaren. Jag känner mig lite nervös. Okej. Den här burgaren tror jag att man uppskattar om man gillar tryffel. Men jag som inte gillar tryffel tycker inte att den här är god. Den smakar dock tryffel på typ ett bra sätt. Alltså inte så här billig tryffel. Vilket jag blir ganska imponerad över. Men eftersom jag rankar utifrån mina smaklökar så hamnar den verkligen här. Alltså jag tyckte inte den var god. Sist ut har vi World Gourmet Tokyo. Låt oss läsa om den här. Tokyo Black Garlic. Lyxiga och spännande smaker inspirerade av Japan. Black Garlic Majonnäs.
avokado, cheddarost, rostad lök, teriyakisås och frisé och rucola mix. Det lät ju jättegott. Den här tror jag hade jag så mycket hopp för, men jag tyckte inte den här var god heller. Jag skulle säga att den här hamnar... Men gud! Jag är helt chockad! Och jag måste säga att jag är sjukt besviken på Burger King. Jag var så glad i början av den här kategorin på att få testa allting och att de hade så mycket alternativ. Men början var verkligen, alltså, disappointing. Den enda jag tyckte var god var den här. Resten var verkligen så här. Men det betyder helt enkelt att det är Halloumi King Junior som rör sig vidare till final. Låt oss hoppa på nästa kategori. Shake your body girl, go bonanza. Hej och välkomna till kategorin sallad och fisk. En kategori som redan har börjat som en besvikelse. Men det kommer jag in på under den här kategorins gång. Vi börjar med Kingfish-burgaren. Burger Kings enda fiskburgare. Och jag har aldrig testat den här hamburgaren, så jag tycker det här ska bli väldigt spännande. Mm. Den var väldigt lik McDonalds fiskburgare faktiskt. Typ samma ingredienser känns det som. Men den var lite krispigare än McDonalds fisk. Den var bra. Kingfish hamnar här. Nu kommer vi till ännu en besvikelse. Jag beställde en kyckling och en halloumisallad och fick två halloumisallader. Men det här är ju halloumi. Men det här är väl för fan också halloumi. Men jag är jätteförvirrad för de innehåller olika saker. En av salladerna innehåller sallad, pickles, skivade tomater och halloumibitar. Och en av salladerna innehåller sallad, halloumi som är skivad så här istället, gurka och andra typer av tomater. Så det är ju ändå olika sallader, men ingen av dem är kyckling. Idag är inte min dag att spela in. Jag borde bara cancellerat mig när jag kunde, för att nu har jag dålig energi. Och den här energin har sprutat sig vidare på min beställning. Jag behöver ett break. Till salladen får man caesardressing. Så det häller jag på här. Då börjar vi med den här salladen där halloumin är skivad som en kyckling ungefär. Den är lite torr och tråkig och så här. Inget jag inte själv hade kunnat sätta ihop så enkelt ju. Då testar vi den här andra. Det här är inte kul. De hamnar här. För att jag har inte varit jätteglad idag och de här förstörde mitt humör. Så det här blev helt enkelt rankingen för sallad och fisk. Och det betyder att fisken åker vidare till final. Och nu åker jag hem. Och så ses vi igen imorgon och förhoppningsvis är jag på lite gladare humör. För det här var droppen av vad jag orkar idag. Det är en sån dag när sallad kan få mig att gråta. Vi ses imorgon. Det är en ny dag. Nu är jag här igen. Jag har pommes här som jag inte fick i min beställning igår. Jag är här med ny energi. Igår, jag var inte helt redo för den här videon. Rent mentalt. Men idag är jag det. Och det har blivit dags för dipp-kategorin. Dipperna kommer rankas eftersom jag ska ranka allt på menyn. Men... ingen av dipsåserna kommer gå vidare till final, för att en dipsås kan inte riktigt tävla mot en hamburgare. Pommesarna kan ju smaka nu, för jag fick ju inte dem igår. Det smakar potatis. Det är vanliga pommes som är lite torra. De hade inte vunnit kategorin ändå, så det gör inte så mycket. Men då kör vi igång tycker jag. Och ni, ska vi börja med den här hot cheese. Tycker ni jag ska gå och värma den här bara en kort stund i mikron? Nej, alltså hörni, vet ni vad som hände? Jag värmde cheese-dippen i mikron och den exploderade. Och sen så, åh fan. Eller den typ smälte. Och så luktade det bara fis i hela köket. Fy fan vad pinsamt. Stackars alla idag på kontoret. Nu kommer de känna den där äckliga lukten. Jag ber så mycket om ursäkt. Tur då att jag fick en extra cheese-dipp i min beställning. Så att vi smakar en kall.
Den smakar surt typ. Den hamnar ändå här skulle jag säga. Den smakar typ också starkt känner jag nu. Ah, hot cheese. Är det det de menar? Jag trodde det betydde att det skulle vara varmt. Men det är ju att den är het. Näst ut, tryffelmajo. Nej. Näst ut, vegansk majo. Va? Jag smakar lite tvål. Jag har smakat vegansk majo och det brukar inte smaka så här typ fake. Den hamnar här. Näst ut, barbecue dip. Den här var god, men den smakade... Alltså jag menar, smaken försvann så fort jag hade liksom svalt. Det var inget som fanns kvar i munnen sen. Men till skillnad från allt det här så var den ju ändå en dip som jag verkligen skulle kunna beställa. Så den hamnar här. Näst ut, currydipp. Den här smakar nästan till och med lite mango. Den här hamnar här. Näst ut, sriracha chili mayo. Först blev jag lite snurrig av vad jag kände, men jag tyckte den var god. Den hamnar här emellan. Eller den hamnar typ här. Nu tycker jag att vi smakar bearnaise-dippen. Den här gillar jag. Den här bearnaise-såsen gillar jag mer än McDonalds bearnaise-sås. Jag tycker typ så här. Sista dipp till rakning, vitlöksdippen. Ja, den har vitlöksbitar. Och det gillar jag jättemycket. Det känns mycket mer så här vitlökigt då. Den här tycker jag hamnar först. Och det här är helt enkelt dipprankningen. Sist hamnar tryffelmajon. Jag tror ingen är förvånad. Och först hamnade vitlöksdippen. Nu rör vi oss vidare till kyckling! Det har blivit dags för kycklingkategorin. Och den här kategorin var mycket mindre än vad jag trodde. Alltså jag trodde att det skulle vara, ja men alla de här säsongsbörjarna som jag åt på vegetariska kategorin, jag trodde de skulle vara med på kyckling också. Men det är bara en av dem som är det. Då hugger vi in. Vad börjar vi med? Alltså jag är så taggad på kycklingkategorin. Vi börjar med den billigaste av de här, crispy chicken. En riktig klassiker. Och den här har jag ätit några gånger. Men det var ett tag sedan sist, så att jag är spänd på att se om den smakar så bra som jag minns. Den är krispig, den har lite så här hetta. Och sen har den så här grönsaker som gör att det blir lite trevligt att det inte bara är så här kött och bröd. Den här har allt. Jag skulle säga att den här hamnar här. Näst ut, Chicken Royale, long chicken. Jag har haft så många vänner som under åren beställt den här burgaren, mackan. Är det här en hamburgare? Men jag har själv aldrig beställt den. Så jag är jättetaggad på att se men om den är så god som många säger. Den är god. Den har ganska likt innehåll till crispy chicken. Crispy chicken har också tomat, vilket den här inte har. Och jag tycker brödet på den här är lite typ mjukare. Och kycklingen för den delen också känns inte lika krispig. Och därför tycker jag att den hamnar här. Roasted onion chicken. Saftig burgare med roasted onion sås, krispig kyckling, rostad lök, bacon, saltgurka, frisé och rucolasallad och ost i ett briochebröd. Det kommer en viss lukt från den här burgaren. Det gjorde det igår och det gör det även idag. Den här löksåsen, roasted onion såsen, den luktar lite prutt. Och igår tyckte jag att smakkombinationen blev lite mer pruttig än idag. Den här kostade 65 och Chicken Royale kostar 58. Och jag tycker att den här var bättre. Och det är ju bara några kronor dyrare. Då sätter jag så här skulle jag säga. Och det betyder att Crispy Chicken är hamburgaren som rör sig vidare till final. Och vi rör oss vidare till den största kategorin. Som är uppdelad i två. Köttkategorin. I denna kategorin har vi den simpla hamburgaren. Det här är spännande. Jag vet inte om jag någonsin har ätit den här på Burger King. Hamburgaren innehåller senap, ketchup och saltgurka. Kött och bröd.
ganska god faktiskt. Jag älskar att Burger Kings hamburgare smakar så grillat. Alltså det smakar sommar. Hamburgaren hamnar här, tycker jag. Näst ut kommer ju självklart cheeseburgaren. Och det är väl exakt samma, bara att den sen också innehåller, ja, en slice cheese. Cheeseburgaren var god. Alltså den smakar ju precis som hamburgaren, förutom att det bara är en ostskiva. Och ostskivan bidrar ju till lite mer fukt. Ugh, inget jättehärligt ord att använda, men ni fattar vad jag menar. Och därför hamnar den snäppet över. Alltså jag skulle verkligen sätta dem så här. Näst ut har vi chili cheeseburger. Och den här innehåller alltså jalapeno och ost. Jag är väldigt taggad på den här, jag har aldrig smakat den. Den här hamburgaren var jättebra. Den har jättebra mängd ost, alltså i förhållande till kött och bröd. Och sen är den ju packad med jalapenos. Och det gör att så här, varje bit får lite sting. Och det älskar jag. Så att den hamnar här. Wow, jag är jätteförvånad. Näst ut kommer Whopper Junior. Den innehåller majonnäs, ketchup, lök, tomat, saltgurka. Den här Whopper-burgaren var god, men jag tycker att den inte smakar så mycket. Alltså, lite tråkig. Den här kostar ändå bara 20 kronor, så att man får ju ändå mer än liksom en vanlig cheeseburgare, och det är så lite skillnad. Den hamnar här, tycker jag. Näst ut, dubbel cheeseburgare med bacon. Baconet kände man knappt, och sen smakar den ju bara som en vanlig cheeseburgare, fast med lite för mycket kött. Jag tycker att den här hamnar här. Näst ut, Big King-hamburgaren för 29 kronor. Den här innehåller, alltså det känns lite som en Big Mac typ, fast jag fattar att man kanske inte ska jämföra så. Den här Big King-hamburgaren tycker jag smakar lite tråkigt. Det händer inte så mycket. Jag tycker typ att den hamnar här. Jag gillade inte den. Och nu har det blivit dags för sista burgaren i den här kategorin, Bacon King Junior. Vår stor favorit Bacon King, men i juniorformat. Härlig kombination av kött, bacon, majonnäs och ost. Jag tycker typ att den här smakmässigt är väldigt lik dubbel cheeseburgare med bacon. Men med majonnäsen så tycker jag att den var snäppet godare. Så att, ni kan ju gissa vart den hamnar. Här. Och det här var helt enkelt kött minikategorin. Sist hamnade Big King och först hamnade chili cheese burgaren. Så den går vidare till final och vi går vidare till kötthamburgarna. Vi inleder denna kategori med en Whopper med ost. Den var god, men verkligen inget speciellt. Ja, Whopper med ost hamnar här. Näst ut har vi en Whopper med ost och bacon. Den här var godare. Frågan är om baconet, alltså om det är värt det för vad det kostar. Det är 6 kronor skillnad på de här burgarna. Den med bara ost kostar 77 och den med ost och bacon kostar 83. Jag tycker faktiskt att den är värd att hamna före. Näst ut har vi extra long chili cheese. Varför så är det så? Chili cheese. Näst ut har vi extra long chili cheese. Usch, nu lät det snarare så här. Chili cheese. Jag kan inte säga det rätt oavsett. Extra long chili cheese hamnar i ledning. Näst ut har vi Tokyo-burgaren och mer kött. Och nu ser jag faktiskt lite fram emot att testa det här, för Burger King marknadsför ju verkligen just det här köttet, att det ska vara lite så här extra bra. Så då har jag väldigt höga förhoppningar nu. Vi har ju testat den här i Vego och den var inte en höjdare. Oj. Jag tycker den var godare nu än den var med Vego-burgaren. Men jag tycker fortfarande att teriyakisåsen smakar lite konstigt i burgaren. Men den var inte liksom, inte hemsk. Jag skulle säga att den här hamnar här. Sist ut har vi då London tryffelburgaren. Och den här var ju inte en höjdare igår. Men vem vet, jag kanske gillar köttversionen av den. Okej. Mm.
Den här var verkligen inte illa, men om jag kollar på det här bordet så vill jag äta allt annat innan den här, så den hamnar ändå här. Så här blev då köttresultatet. På sista plats London tryffel och på första plats chili cheeseburgaren. Nu är det 2 chili cheeseburgare i final, så jag vet inte riktigt hur vi ska lösa det, men det får vi helt enkelt ta tag i nu. Det har blivit dags för final. Så det som ska rankas här idag är chicken nuggets, halloumiburgare, fiskburgare, crispy chickenburgare, en chili cheeseburgare och en lång chili cheeseburgare. Vi får se hur det här ska gå. Låt oss ranka. Okej, då har jag rankat allting. På sista plats, fiskburgaren. Tyvärr var den bara inte lika god som allt annat. Plus att jag tänkte så här, hur många beställer fiskburgare jämfört med allt annat? Inte lika många. Så därför hamnade den där. På näst sista plats, chicken nuggets. Jämfört med allt annat så var de lite för basic för att hamna någon annanstans än här. Näst ut kom den lilla halloumiburgaren. Den är god. Den är ett väldigt bra vegetariskt alternativ, men den hade inte lika mycket roliga smaker som det som kommer efter. Så därför hamnade den ändå på fjärde plats. På tredje plats, long chili cheese burger. Heter det så? Den var god, men anledningen till att den kommer på tredje plats är för att på andra plats hittar vi chili cheese burger. Och jag tycker att den är billigare, den smakar precis likadant. Men den är bara så här en enklare storlek att ha att göra med. Så därför hamnade den här trea. Och då kanske ni förstår vilken som är på första plats. Det är crispy chickenburgaren. Jag trodde inte att den skulle vinna. Jag har vetat att den är väldigt bra, men efter idag så står jag fast vid att det är den bästa burgaren på Burger Kings meny. Och det här var helt enkelt dagens rankning. Har ni hållit med mig idag? Kommentera det. Har ni inte hållit med mig? Kommentera det också. Nu när jag ser det här framför mig så vet jag inte ens om jag håller med mig själv. Men jag känner såhär, det får vara så. Tack för att ni har kollat på dagens video. Tyckte ni om den, tryck på gilla-knappen och så ses vi nästa söndag med en helt ny video.